Då går vi vidare. Och på tisdag så är det 30 år sedan kärnkraftsolyckan i Tjernobyl. Det var 1986. Men trots att det är så många år sedan så går strålningen ifrån Tjernobylolyckan fortfarande att mäta i svenska marker. Välkommen hit, Paul Andersson från Strålsäkerhetsmyndigheten. Och så småningom ska också prata med Börje Stenlund som är renägare. Men 30 år sedan, vad minns du själv av den dagen? Ja, jag minns inte alls mycket, för jag var ju på semester i Grekland. Så att det var ju, man såg tv på grekiska och såg att någonting hade hänt någonstans och det var lite läskigt. Så att personligen så var det inte alls den här upplevelsen som väldigt många människor i Sverige hade. Hur snabbt gick det innan vi förstod omfattningen av den här olyckan? Ja, det tog ju några dagar. Det var ju det här med att man såg ju först i Forsmark, där man mäter folk som går ut och in på kärnkraftverket. Och så såg man att man hade radioaktivitet. Och då trodde man naturligtvis att det var i Forsmark någonting hade hänt. Innan man insåg att det var folk som gick in på kärnkraftverket som hade kontamination, inte de som gick ut. Och då började man ju fundera. Och det tog ju några dagar innan man riktigt visste vad som hade hänt. Jag minns däremot, jag har klara minnen från det där 30 år sedan. Och det var att man var väldigt orolig för regnet. Ja. För att strålningen i sig, blåste den förbi eller? Ja, alltså det är ju molnen, det var ju flera plymer som kom då i flera omgångar över Sverige. Och tittar man på till exempel Stockholm som fick väldigt lite nedfall, så var ju lufthalterna var ju lika höga eller högre här som till exempel i Gävle och Västerbotten där man fick ett stort nedfall. Och det är just att det är regnet där man har luften och partiklar med radioaktivt cesium och annat på. Och så regnar det, då hamnar det nere på marken då. Och då får man ett mönster egentligen där det regnade som mest mer eller mindre under de här dagarna. Och det andra då som bara försvann, vad hände med det? Det andra cesiumet? Ja, det åkte ju runt omkring då tills det regnade. Någonstans ramlade det ner på marken då. Så att det är ju förr eller senare kommer ner på marken. Men att det ska till någonting som att tvätta ur atmosfären. Eller i havet då? Ja, havet också naturligtvis. Ja, men naturligtvis måste man ju också ägna en tanke åt just Tjernobyl och området kring där. Jag läste själv nyligen Bön för Tjernobyl. Ja. Svetlana Alexievich. Och det är ju fasansfulla scener som målas upp. Hur står det till i det området idag? Ja, det är ju naturligtvis fortfarande så att en evakuerad zon där man inte bor. Nu har man ju jobbat mycket med sanering och sådär. Men det är ju kvarstående problem och man kan inte leva inom vissa områden. Så att det är ju en helt annan situation än i Sverige naturligtvis. Är det farligt fortfarande på något sätt? På vissa ställen, absolut, så finns det ju höga strålnivåer. Jag tänkte Tjernobyl. Alltså, ja. Man har ju byggt den där sarkofagen. Ja, alltså det är ju, du kan ju inte gå in och alldeles upp på sarkofagen. Där blir det ju väldigt höga stråldoser. Men man går ju turistresor idag så du kan ju besöka områdena och liksom komma ganska nära och se hur det ser ut. Så att det är ju inte farligt att åka på en turistresa till Tjernobyl. Så att säga. Då är det ju låga stråldoser. Hur ser doserna ut i marken i Sverige idag? Ja, det är det här med radioaktiva ämnen. Då har man halveringstid. Och den är ju för cesium just 30 år då, som där i år. Så att mängden cesium ute i marken totalt sett, den är ju precis halverats nu jämfört med precis efter olyckan. Sen har ju, det går ju jordbruksmark, om man tänker sig grödor, mjölk, kött och de bitarna, då sjunker det väldigt mycket fortare. Det är bara några par, tre år som har väldigt låga halter än i mjölken för att cesiumet fastnar i marken. Det är kvar i marken. Men det tas inte upp i växter och kommer lite upp i korna ut i mjölken. Så på jordbruksmark och de produkterna, då går det ganska fort. Men i skogen. Just det. Och renar vet jag var väldigt känsliga. Och vem är det? Börje Stenlund som är renskötare. God morgon Börje. God morgon på er. Vad minns du av den där händelsen då? Ja, men det var ju en stor händelse i den negativa världen för oss. Jag menar, det var ju en... Ja, det var så mycket frågor och mycket som hände som vi aldrig fick svar på och hur vi skulle gå vidare med allt det här. Alltså, det var ju en stor tragedi för vi famlade runt lite i mörker för de hade läst tidningar och media. Och, jag menar, det var ju, man skulle ju inte äta vilt, man skulle inte äta ren, man skulle inte äta bär och svamp för det var ju livsfarligt och det var ju stora uppslag medialt. Så det var ju som en nattsvart period för oss. Mm. Hur många renar fick ni ta bort? Ja, men här var ju den normala slakten, när man kallar så. Här var ju inte att ta bort renar, utan det var ju den normala slakten vi skulle göra för att ha vår inkomst. Det var ju att, ja, vi slaktade dem som vanligt. Allting pågick ju som vanligt till slaktledet, men skillnaden var att det var inte konsumenten som fick tag i renköttet som var som fin produkt, utan det var ju ett stort mörkt hål allting hamnade i och grävdes över. Så det var ju som ett stort frågetecken bara för oss. Idag, kan renarna käka vad som helst från marken idag?
idag har vi hållit på nu, som du säger, 30 år. Och har ju, det här är ju en del av min uppväxt, eller en stor del av min uppväxt har ju Tjernobyl varit. För jag var ju 18 år och skulle ju satsa framåt och man var ju kaxivärd på den tiden. Och sen plötsligt så vart ju allt det här. Och nu har vi ju levt med Tjernobyl i 30 år. Vi har ju utfodrat slaktrenar i så gott som nu, ja, man kan säga sista 27 åren. Och nu håller vi i det läge att, som i vinter, att den var ju låg renar. All ren gick ju till direkt slakt och det känns ju otroligt skönt att vara tillbaka till ruta 1 igen. Mm. Mm. Ja, tack ska du ha och lycka till med rena. Tack själv. Ett intressant faktum är att Tjernobyl betyder malört på ryska. Ja. Ja. Det är ett förtal mot bäska droppar, men det är vilket det, desto mindre är det sant. Nej, det var nyhet. Ja, värmut heter det på tyska, det är lite mer lindrande. Tack så mycket också Paul Andersson för att du kom hit. Tackar.